Fremmedmør. Kommandere. Vind. Vind. Kommandere. Vind. Vind. Gå ut och ställ dig på lämpligt avstånd. Sätt hunden. Ställ hunden. Lägg hunden. Kalla in. Avdelning framåt med. Gör halt. Steg för flyttningar. Två steg åt vänster. Två steg bakåt. Två steg åt höger. I sakta, framåt marsch. Gör du halt på utgångspunkten? Kommandera. Yeah.